Thank you.
Thank you.
recommend the books at all? I haven't been to either of them, so I don't know. I actually don't know. Everything. Thank you.
Thank you.
Vi smiter emellan här, vi behöver inte gå upp för fören. Thank you.
Ska du måste jag gå och dricka vatten. Måste jag också gå? Jag måste också dricka vatten. Men oj, det var riktigt kul det här, Clownies. Vi kanske får dansa någon annan gång. Nu ska vi se, jag måste nästan dricka lite vatten. En stor applåd och folkens jubel för Clownies. Nej, jag vill inte ha det här långa repet. Jag vill ha två rep. Ska vi? Vi klipper av det. Ja, det gör du. Nu får du. Och nu då, se om du går lite mer, lite lättare nu. Vi börjar lära oss det. En gång till då. Oj, vad du tar. Och en gång till. Och en gång till. Det gäller att kämpa. Joho! Nu har vi två Thank you.
här är ju nyligen unga båtar, nyligen beställda. Som vi tittar på i Gladan och Falken. Thank you.
Thank you.
gymnastik. Ni
Thank you.
sa du? Vi ska se där på den. Tjena, Anne! Kolla, om man får den här bilden, man tar på den. Jako mi je žao. Yeah.
Thank you.
Balkong och tittar. Hej då.
Mm.